Det är så att min gode vän Per är på socialbyrån nummer 12 och söker ett smärre bidrag. Det låter så här. Tjena assistenten, jo du förstår, det är samma visa idag som igår. Jag behöver ståla till en fika och en macka. Får jag loss en tia så ber jag att få tacka sociala nämnderna samt lovar och svär att inte köpa brännvin för pengarnas affär. Nixa assistenten hårt och brutalt. Inte ett rött öre blir här utbetalt. Här hjälper inga böner eller klagosånger. En spänt i tunnelbanan och två matkuponger. Och kommer du imorgon så kom i nyktert skick. Kysste mig i häcken, sa polan Per och gick. Mötte Per vid tunnelbanestation. Och sen han förklarat sin situation. Åkte vi tillsammans södra tunnelbaneleden och kom så småningom till den gyllene freden. Och när vi väl suttit i några timmar där inkommer assistenten som hade nobbat bär. Tjena assistenten, välkommen hit, sade Per och luktade påtagligt sprit. Usch, sa assistenten med moderat betoning. Tänk att få se Per i denna syndens boning. Vem kunde tro du hade råd med sånt här? Du ska du ge fan i, sa polaren Per. Sist vi såg, sa Per, var jag asocial. Men nu så är vi hemma i fredens lokal. Här är vi alla lika goda ska du veta. Korta och långa, beniga och feta. Kan du bara pröjsa är du en ärans man. Och kan du inte pröjsa så snacka med han. Och där pekade Per på mig så här generöst. Per och assistenten och jag, det gör tre. Sök på min bekostnad med borgare. Så är det nämligen inom det sociala. Kan ej den ena få någon anbetala. Det gör detsamma vem som blir finansiär. Men skål för kapitalet, sa polaren Per.